Jag har hört om dina gärningar. Gud, jag har sett ditt verk. Jag lever i det. Du skapade himmelen och jorden. Du skapade oss till din avbild. Gud gav oss det fria valet som människor. Valet mellan det onda och det goda. Hatet eller kärlek. Vi människor måste alltid göra valet att försöka göra gott. Gud vet att vi kan göra fel ibland. Men Gud älskar oss för dem vi är. Gud lägger sin hand på oss när vi behöver tröst, när vi behöver mod, när vi behöver styrka. Gud lägger sin skatt i bräckliga lerkärl. Vi är lerkärlen och Gud vet att vi lätt går sönder. Men Gud lägger sin kärlek i oss ändå och visar oss kärleken om igen. Vår planet mår inte särskilt bra. Vår natur lider på grund av
Vi skövlar skogen, förorenar luften och skräpar ner på havet. Invånarna på vår jord går inte bättre. Vi krigar på grund av egoism, hotar, mobbar och slår de svaga. Låter människor svälta medan andra lever i överflöd. Många djur utrotas från vår planet i ett ständigt öde. Himlen är Guds, men jorden dras av människorna. Det är vårt ansvar att sätta ner våra fötter och säga stopp. Vi måste börja ta hand om den värld vi lever i. Det är upp till oss att göra våra röster hörda och säga nej till förstörelsen. Vi måste bygga broar mellan länder och människor. Hjälpa, acceptera och älska varandra. Vi måste dela vår kunskap mellan varandra. Öppna våra armar för varandra och säga ja till livet. Som Jesus sa, låt oss ge akt på varandra och spåra varandra till kärlek och goda gärningar. Han var fattig, blev hånad och slagen
till sist dödad för sitt budskap. Det enkla budskap som handlar om kärlek och gemenskap. Livet kan vara grymt. Det kan vara svårt att ta sig ur och hamna rätt igen. Följer ljuset. Den sortens ljus som visar att man ska. Ljuset som är Jesus. Jesus visar oss vägar vi ska följa. Vägar till inre styrka. Vägar till kärlek. Vägar till gemenskapen. Vägar till livet. Låt Jesus bära vår sjuka skulder och hjälp oss med det friska. Korsfäst inte er själva. Lev ett liv i godhet. Som Jesus sa, låt oss ge akt på varandra och spåla varandra till kärlek och goda gärningar. Så du, ser det positivt.
positiva i ditt liv. Gräv inte. Bygg din lekplats för dem du älskar. Tack för att du finns. Kan släcka din törst efter.